Hej och välkomna till gastronomiköket här på Högskolan Kristianstad. Johanna Gerbers heter jag och jag ska försöka inspirera er till att våga prova att baka en härlig brownie. Och med en speciell ingrediens i form av mjölmask som kan tillföra kakan lite mer protein och få er att våga prova någonting som är annorlunda och helt nytt för oss, men är någonting som är väldigt smakfullt och smarrigt. Häng med här ska ni se hur man gör en brownie med mjölmask. Till den här brownien så behöver vi lite ingredienser. I det här fallet så har jag mörk hackad choklad. Jag har smör, ägg. Vi behöver strösocker, bakpulver, vetemjöl, vaniljsocker och så den lite speciella ingrediensen mald mjölmask. Vi ska börja med att sätta på ugnen på 175 grader och jag har även förberett en form eller en liten långpanna som man kan grädda i. Den behöver ha lite högre kant, ungefär den här storleken. Vi tar vårt smör och smälter i kastrullen. Och när smöret har smält så kan vi tillsätta chokladen som man gärna kan bryta i bitar eller hacka lite mindre. Att baka en brownie kan ju vara ett smakfullt sätt att få känslan av att äta något väldigt smarrigt och njutbart, men samtidigt få i sig lite extra protein och våga prova en ny ingrediens som mjölmask. Så när smöret är smält så kan jag ha i chokladen. Under tiden den smälter så kan ni ta fram en bunke som vi ska knäcka äggen i. 4 stycken ägg. När ni har knäckt era ägg så tillsätter ni sockret. Och så tar vi fram en elvisp, eller man kan vispa för hand så får man lite mer träning, men vi kör med elvisp. Nu är smöret och chokladen smält tillsammans och äggen och sockret är vispade till pösigt. Då blandar jag vetemjölet tillsammans med bakpulvret och en tesked vaniljsocker. Så har jag i mjölet och bakpulvret och vaniljsockret i äggblandningen. Jag tillsätter även chokladen och smöret. Och sist men inte minst så tillsätter jag den malda mjölmasken. Jag har tillsammans med forskare här på högskolan varit med i ett forskningsprojekt där vi har tittat väldigt mycket och nära insekter. Både dels hur den fungerar nutritionellt, hur det kan se ut på ett hållbarhetsperspektiv, men också hur vi kan få oss människor att faktiskt vilja stoppa insekter i munnen och tycka att det är någonting som vi skulle kunna inkludera i vår kost. Och från det projektet så har vi tagit fram lite recept som skulle kunna vara enkla för folk att våga prova på och som dessutom ska smaka väldigt gott. Och däribland den här brownien. Sen när ni har blandat smeten till så att det är jämnt fördelat så är det dags för den att komma in i formen. Så kan ni hälla upp den i formen och sen är det dags för den att hoppa in i ugnen.
Nu är den redo för att åka in i ugnen på 175 grader i ungefär 20 minuter. Så, då var brownien klar och den har fått svalna något och sen kan vi skära upp den i bitar. Browniesen avnjuts till fikat precis som den är, men kan ju också förgyllas som en liten efterrätt tillsammans med lite lättvispad grädde och blåbär. Så jag tänkte jag skulle lägga upp en bit här.